Jajamän! Jesper Highland, du har testat ett par Elan Ripstick 96 som du nu ska få berätta för oss vad du tyckte om. Jag började med att jag tog en 182 lite längre skida, det finns kortare. Den kommer i 2 olika versioner, det här är den mjukare av dem. Så här i efterhand så ångrar jag lite att jag tog den mjuka, men jag tänkte att det är den här som gemene man kommer gå på. Den andra är svart och den är lite förstärkt från mitten under foten och bak till. Den blir väldigt mjuk, alltså otroligt mjuk. Vi kommer ju säkert visa ett klipp när vi åkte där i backen, så kände jag och klämde lite på den i början som man brukar göra när man testar skidor. Och nosen är otroligt mjuk, så den blir ju väldigt lätt att få in i sväng. Men i mitt fall då, som inte behöver speciellt mycket hjälp med att komma in i sväng, så blir den för mjuk. Så den översvänger lite för mig. Den blir väldigt liksom förlåtande, och för en tyngre avancerad åkare så då lirar vi liksom inte i samma division, så att det blir lite fel. Men en lite lättare åkare som kanske inte har samma skidvana som dig, vad tror du att det skulle passa till den typen av åkare? Då hade det nog varit ganska klockren, tror jag, att den är så mjuk. Den svänger mycket, den är rolig att ha på kant, men jag tycker att den översvänger och den blir snudd på okontrollbar för min del. Vi ser här att det är en högerskida som du står här med. Jag vet att du inte är jätteförtjust i det konceptet, men går det att säga, känner du någon skillnad? Testade du att byta plats på skidorna eller liknande? Precis, de kör ju samma på primetime och det här är lite Elan-stuket. Ja, man kan tycka vad man vill om det. Jag tycker det är konstigt, men jag provar att byta, samma som vi gjorde förra året, så provar man ju om man vill vara lite rebell. Man känner en viss skillnad, men det är svårt att sätta fingret på vad det egentligen man känner. Men ja, det är skillnad. Ja. Vad får den för betyg? Den är för mjuk för mig, men det är ingen dålig skida. Den påminner om både Blazen och Scott C. Så det är en bra skida, men den passar inte mig som åkare. Så för det får den en 3. Tack så mycket Jesper. Och glöm inte bort att prenumerera på Freerides YouTube-kanal. Cornelia, du har provat den här skidan, Elan Ripstick. Berätta vad du tyckte om den. Jag tycker att den var jätterolig. Jag har faktiskt bara fått ett åk på den här. Men över min förväntan så hann jag bli väldigt kär i den här ändå på det korta åket. Okej, vad är det som du gillar så mycket med den här skidan? Den är lätt och är lite mjukare, och på det sättet blir den väldigt lekfull, vilket passar min stil väldigt mycket. Det finns en lite hårdare variant av den här också, som jag tror att många som gillar att sätta lite mer press och liksom få upp på kant lite mer kommer tycka om bättre. Men för den som ändå vill ha en lekfull skida och bara kunna latcha runt lite, så tror jag verkligen att folk skulle tycka om den här. Härligt. Chans till romans mellan dig och Ripstick-skidan då alltså? Ja men absolut, verkligen. Men den var jättetrevlig. Ja. Vad får den för betyg då? Den får 4,5. Vad är det som gör att den inte når upp då till den där lilla halvan? Lilla extra. Jag hade kunnat tänka mig lite bredare midja. Det finns om man går upp på den här variant, och det hade säkert också funkat om man hittar en kortare längd som hade passat mig. Och kanske något högre tips, att den också blir lite mer pudervänlig där jag gärna hänger mest. Jag förstår. Tack så mycket. Tack så mycket själv. Det är höger och vänster på de här. Var det någonting som du kände att du kan ge något uttalande om? Oj, jag tror inte ens jag märkte det. Då är kanske det svaren på varför. Du kanske hade dem på fel fot. Jag kanske hade svårt att komma upp på kanten därför. Ja, Petre, du hade inte riktigt fattat grejen att det var en höger och vänster skida på den här Elan Ripstick. Så du stack upp och körde testet en gång till. Ja, jag är inte så himla bra på det här med höger och vänster. Jag är tydligen inte så bra på att läsa heller. Men då var det ganska stor skillnad, då måste vi ändå tolka det som. Ja men absolut, har man de här skidorna ska man ha dem på rätt fot. Och hur var de att åka på? På rätt fot? På rätt fot, de var mycket lättare att komma upp. Jag tyckte att de var lite svåra att komma upp på kant. Det var ju helt borta liksom. Det var mycket lättare att komma upp på kant nu. Och den här känslan av att de kändes lite klumpiga och breda, det försvann ju helt. Så att nu tyckte jag ändå att de kändes sköna. Fortfarande en mjuk skida som inte riktigt är liksom min typ av skida. Men för någon som gillar lite mjukare skidor så absolut, kul skida liksom. Ja. Mycket liksom responsiv, den gav tillbaka när man tryckte till. Och vad får den för betyg då?
Men den, i och med att det inte riktigt min typ, men ändå en 3,5 tycker jag. Ja. Det var högre än vad du gav på fel fot, va? Ja, den har höjts från 2,5 så det var ändå... Vilken otrolig progression. Himla skillnad. Tack så mycket. Tack. Ja, jag har Fredrik här framför mig. Hej, hur är läget? Ja, men det är strålande. Trots att vi har lite blåsigt så är det fantastiskt skidföre. Härligt. Och du håller ju ett par Elan Ripstick här. Kan du berätta vad är det här för slags skida? Ja, Elan Ripstick är ju en skida som har hängt med några år. Lite uppdaterad för det här året med lite olika modeller, olika bredder och lite nya längder. Men det är en skida som är gjord för att man ska ha otroligt kul på berget hela dagen. Både framsida och baksida. Och det här var ju den modellen som var lite mjukare om jag har förstått det rätt. Visst finns det en styvare variant av Ripsticken också? Jajamän, det finns en styvare variant. Den mjukare modellen passar ju bra tycker jag om man ska typ ha en hybridbindning på. Du får en lite lättare skida som är något mjukare och följsammare. Man brukar åka lite på ett annat sätt kanske om du har en shift mot att du har en lok P18. Fantastisk skida för hela berget, skogen och även i pisten. Och det är höger och vänster på de här skidorna, vilket våra teståkare har reflekterat lite grann över. Vissa är lite skeptiska om jag ska vara ärlig. Vad innebär det här egentligen rent praktiskt? Ja, men det stämmer bra. Det är en höger- och vänsterskida och det är egentligen för att man ska göra skidåkningen lite enklare. Man märker ganska stor skillnad när det är ganska hårt i pisten och du har välgjorda kanter. Då märker man med hur skidan uppför sig. Det är väldigt mycket lättare att få med innerskidan på skär om du har skidan på rätt fot. Du märker relativt stor skillnad när det är hårt i pisten. Och går det att säga rent liksom teoretiskt, vad är skillnaden på den högra och den vänstra skidan? Ja, men rent teoretiskt så är det lite mer material på insidan på skidan och så är det lite mer rocker på utsidan. Så när du tänker att du ska göra på ett skärande sväng, då får du med innerskidan helt naturligt, bara du vinklar den lite. Okej. Ja, men tack så jättemycket för det. Tack själv.